Vi började i förmiddags att titta på en tanke som vi har i vår bibel om uppenbarelsetältet, det som sedan övergick till att bli tabernaklet. Och sedan när Israels barn kom in i egendomslandet kom att bli tempelbygget. Ingen av de funktionerna hade något egenvärde, utan alla hade liksom en uppgift, en kallelse. Det var Gud, han ville säga någonting till sitt egendomsfolk. Och Gud, han vill säga någonting till oss, vi som är här på Edsfära, den här fantastiska sommareftermiddagen. Lika lite som att en kyrka skulle ha något egenvärde i sig, på inget sätt. Och du tänk på att när lärjungarna gick i Jerusalem och man såg detta fantastiska herodianska tempel, kommer Jesus med lärjungarna och lärjungarna säger: titta här, vilka stenar. Och du har varit i Jerusalem och sett på dessa fantastiska stenar man har grävt ner under till och tittat på de här. Det var otroligt imponerande det hela utanför vår Herre. Han var inte imponerad, för det hade inget egenvärde. Det hade bara en uppgift att tala om för mänskligheten på den tiden och för Israels barn på den tiden och för oss den här tiden, hur Gud han ser på oss människor. Vad innebär det att vara en kristen? Vad är det som ska känneteckna våra församlingar? Och det är det vi ska stanna en liten stund inför och läsa det här tillsammans. Vi ska faktiskt börja i andra Moseboken. Det är där vi har det. 26 kapitlet. För dig som har Bibeln med, underbart att se att ni har det. Då ser man med ögonen och så hör man lite grann med öronen. Och så vidare. Där står det så här. Vi går fram till. Ska vi se här. 26 kapitlets första vers i Jesu namn. Tabernaklet ska du göra utav 10 tygvådor vävda av tvinnat fint lingarn och mörkblått, purpurrött och karmisonrött. I konstvävnad med keruber ska du göra dem, och varje våd ska vara 28 alnar lång och 4 alnar bred, och alla vådorna med samma mått. Och så kan vi fortsätta läsa undan för undan. Alltså Gud är väldigt detaljerad när han beskriver det här tabernaklet. Och frågan är, vad var syftet med alltihopa det här? Ja, man skulle väldigt kortfattat kunna säga 2 saker om tabernaklet som både kännetecknar dig som vill vara en kristen och den församling som du representerar, du som är här i tältet idag eller du som tittar på kanal 10 sedan eller lyssnade på närradion. Det är 2 saker. Den ena saken som kännetecknar tabernaklet, det var just det där med nåden. Nåden. Alltså om inte Israels barn visste någon annanstans att ta vägen när det hade tjorvat till sig för dem i sitt liv, så visste de att vi kan gå till tabernaklet. Så det var det ena, jag ska återkomma till det. Och den andra saken som kännetecknade tabernaklet, det var välsignelsen. De 2. Det var liksom de här 2 pulslagen, eller det var som polerna i ett batteri. En pluspol och en minuspol. Fordrades båda 2. Så att när Israels barn de kom till tabernaklet, då kom de med ett stort behov av nåden. Och när de sändes vidare därifrån så hade de ett stort bagage av välsignelse. Och det var liksom det som höll ihop allt sammans. Det var som att Herren han sa till dem: jag tar hand om ditt om du sen tar hand om mitt. Det är så det fungerar i Guds rike. Så att när Israels barn de kom, dåliga samveten, de hade kanske misslyckats ännu en gång. De hade begått saker som inte man skulle göra och så vidare. Så visste de att där innanför den där dörren, jag ska återkomma till den. Där fanns det där bordet eller altaret som kallades för brännoffersaltaret. Det var där nåden symboliserades mest utav allt. Och det visste Israels barn. Det var där som bocken leddes fram.
Och det var det som på den stora försoningsdagen överste prästen la sina händer på bockens huvud och bekände över den bocken alla Israels barns, alla missgärningar, vad de än hade gjort, står det. Och sen leddes bocken ut till Asasel i öknen, och så blodet bars in i det allra heligaste till den plats som hette Nådastolen. Och när den handlingen var slut för, så går prästen ut igen och så lyfter han sina händer och så säger han: Herren välsigne er och bevara er. Och då står det, då föll folket ner på sina knän och tillbar Gud. Och så gick man välsignad därifrån. Alltså det är det där pulslaget som skulle få vara i ditt liv som en personlig kristen. Det är det kännetecknet som skulle känneteckna varje församling som kallar sig för kristen. Det är att när jag får komma till kyrkan så vet jag, där möter jag inte beteendemönster. Där behöver jag inte ifrågasätta hur jag ska uppföra mig. Där behöver jag inte ifrågasätta, ska jag ha slips och ska jag inte ha slips. Därför där möter jag nåden. Och när Gud han talar om nåden, förstår du, så talar han inte som vi människor. För vi vill gärna ha den lite grann villkorad. Lite. Så att den inte ska missbrukas. I lunchen här så satt vi några vänner åt tillsammans, och så sa jag plötsligt så här: vad innebär det att synda på nåden? Ja, så är det inget bibliskt uttryck, och då är det inte så intressant. Utan det är någonting som vi har hittat på vägen, inte sant? Så att inte den ska missbrukas, Guds nåd. Men Guds nåd, förstår du, den ska vara utav den arten att den kan missbrukas. För det lärde jag mig av min företrädare i Övik 1978. En gammal herrens tjänare som kom till mig. Så sa han så här: Kåge, du ska förkunna Guds nåd så att den kan missbrukas. Därför att om inte den kan missbrukas, så duger den inte till att brukas. Så är det med Guds nåd. Alltså Gud, han vågar. Han vågar bjuda nåd åt den sämste. Han vågar då friställa den som har misslyckats på alla plan. Gud han vågar, därför han säger så här: så väldig som himmelen är över jorden, så väldig är Guds nåd över den som fruktar honom. Och det är ett väldigt bra mått. Hur högt är himlen? Ja, vetenskapsmän säger så här: himlen växer med ljusets hastighet. Så om du hade ett begrepp på vad Guds nåd var när du gick in i tältet, så har du ett helt annat begrepp nu. Ljuset går 320 000 km i sekunden. Och så väldigt växer himlen för varje sekund. Alltså Gud han vågar det här, vet du. Paulus han har då ett annat uttryck som ligger ganska nära det här. Han säger: ska vi synda för att nåden ska bli väldigt stor? Nej, säger han, ingalunda. Det ska vi inte göra. Men du ska veta att där dina synder överflödar, där överflödar på ett ojämförligt sätt, är ett väldigt bra uttryck. Alltså det finns ingen jämförelse mellan dina överträdelser och Guds nåd. Guds nåd är alltså ingen hypotes, det är ingen teologi, det är ingen teologi, det är ingen ideologi. Det är Guds kraft som friställer, som lyfter bördan av och som sätter liksom den misslyckade människan i ett helt nytt sammanhang och lägger in i den människan någonting av Guds eget väsende. Det är det vi kallar för pånyttfödelse. Och visst märks det när människan är född på nytt, inte sant? Får jag bara ta ett litet exempel som... Ett par veckor innan vi åkte iväg hit här nere, så en av de nyfrälsta uppe i Övik, egenföretagare, aldrig gått i en kyrka, så ramlar han in, vet du, på bibelstudier. Och så möter han Gud, tar emot Jesus, blir helt förvandlad. Han är totalt förvandlad. Och så kommer han så säger han: du KG, den där glädjen som jag har fått möta nu när jag blir frälst, vad gör jag om den skulle tyna bort? Alltså måste jag då gå ut i världen igen och så komma tillbaka för att få uppleva den där glädjen över att jag är benådad?
Ja, det är sådana frågor som man kan ställa sig. Men du som lever med Herren, jag bara önskar att du ska få leva i det här förhållandet där du känner, oh, tack gode Gud för din nåd som är så väldig över mig, som lyfter skulden av. Alltså det finns inte ett dammkorn på din lins. Och när Satan kommer och anfäktar dig och tycker att du inte är riktigt så som du borde vara, så är det inte gärningar och beteende vi håller på med, utan det är nåden. Och därför så var tabernaklets viktiga uppgift, det var det här att lyfta av bördan, lägga över den på ett offerlamm och se till att sätta israelen och juden i frihet. Det är också din uppgift när du går vidare. Intressant. Alltså när du kommer till människor som inte klarar kraven. Och när du stöter på människor som du känner är jobbiga, vad är din uppgift? Jo, säger Jesus, så som Gud har förlåtit dig, så ska också du förlåta din medbroder eller din medsyster. Det är allvarligt, vänner. Alltså man kan inte ta emot Guds nåd och sen så ligga på konflikt med någon medbroder. För det är detsamma som att avsäga sig Guds nåd och gå ut ur det kraftfält som nåden utgör. Förlåt oss våra skulder så som vi förlåter den som står i skuld till oss. Så att fundera på om det är någon som du har det lite jobbigt med. Någon på vägen. Fundera på vad du tänker om honom eller henne. Och fundera på hur du agerat emot honom eller henne. Men du vet, det är så här, den som har fått mycket förlåtit, han älskar mycket. Han har inga problem att förlåta andra. Det är inga problem. Så det var det första som gäller det här tabernaklet. Det är liksom det här att jag får möta den här kraften som lyfter bördan av. Som sätter mig fri i Jesu namn. Och Gud, han vågar ta de där riskerna, vet du. Det är så fantastiskt. Den villkorslösa nåden. Och den andra saken, det är den där välsignelsen. Alltså när prästen kom ut igen och så lyfter han sina händer och han uttalar ingen lyckönskan, utan han välsignar. Det är en väldig skillnad på det. Han välsignar, det vill säga han förmedlar gudomlig välsignelse till de som står där utanför. Och när de sedan gick iväg vidare, vad skulle de göra? Jo, Herren, han säger, nu ska ni välsigna den ni går fram. Det är en av den kristna människans livsuppgifter där vi går fram. Alltså vi förmedlar inte teologi och lärosats eller levnadsmönster, utan Herren säger, välsigna. Välsigna din medbroder, välsigna din medsyster. Och har du någon som tycker riktigt illa om dig, så välsigna ännu mer. Och har du någon som förbannar dig, välsigna dem. Alltså det är vår kallelse, det är vår livsuppgift. Det är den livsluft som vi andas, förstår du. Då tittar vi inte ner på varandra, utan vi bara försöker hitta nya byten som vi kan få vara med och förlåta dem och välsigna dem och ge vidare. Till Herren säger, ni har ju fått förintet, så given och förintet. Det är vår kallelse. Det här, det var någonting av tabernaklets viktigaste uppgift. Det var det synliga. Alltså när folket kom dit så visste de där. Där hände miraklet undret, där blev jag fri. Alla blev fria. Där blev jag välsignad och så kan jag gå tillbaka igen. Innanför i tabernaklet, där fanns någonting av det som var det dolda. Alltså det som inte alla såg. Och så är det också i en kristen människas liv. Det finns någonting som alla ser, inte sant? Våra attityder till varandra, hur vi behandlar varandra, hur vi tycker, hur vi tänker, vad vi säger och så vidare. Det tillhör det som alla ser. Men sen finns det ju någonting som ingen annan ser, för det tillhör det dolda livet med Gud. Inte sant? Jag menar, ingen av er kan se hur jag har det här inne. Ingen. Kom en broder här nu när vi gick och skulle äta och säger att jag samtalar med en människa som låg för döden och vi bad tillsammans. Tror du att han gick hem till Gud? Jag sa, ingen människa vet. Det tillhör inte vår.
Det är inte vi som avgör det. Och du som sitter här, du har också det här som är där innanför. Och där innanför i tabernaklet, där fanns det några saker som var viktiga, som var själva hemligheten, kan man säga. Den ena saken, det var den stora menoraljusstaken, den sjuarmade ljusstaken av massivt guld som stod på vänster hand. En bild av den heliga ande. Alltså det uppenbarelsens ljus som lyste upp hela det rummet där. Så ville Herren också ge dig en hjälpare, en uppenbarelsens ande till kunskap om Kristus. På andra sidan fanns brödbordet. En förebild eller en symbolbild av måltidsbordet. När vi dukar måltiden. Firar den heliga nattvarden, delar brödet och vinet som stod på det bordet. Och så längst fram där så fanns det som var verkligen det dolda livet, nämligen rökoffersaltaret. Som en förebild till ditt böneliv. Alltså vi ber ju inte bara i kyrkan och templet, vänner, va? Utan jag hoppas du har din plats som Paulus han hade det. När han gick avsides, när han böjde sina knän och när han bad till fadern. Så är det också med, för dig och mig, det viktigaste vi gör, det är inte ute i det synliga. Utan det är den här osynliga gemenskap med vår himmelske fader. Där vi får lov att vara med och bedja. Och så stiger liksom den här rökelsen upp inför himmelens Gud. Och vi vet det här att det du har bett. Det slutar aldrig att påverka. Även när kanske din röst tystnar. När ditt hjärta slutar att slå. Men de böner som är bädda. De fortsätter att påverka. Långt, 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 långt in i framtiden. Och långt ner i andra kontinent. Alltså det du ber om. Det ser Gud till att ta hand om. Det står att de stiger upp som en rökelse till de himmelska skålarna. Och så står det i uppenbarelseboken och så en dag så vänder Herren och så lägger han himmelsk rökelse till din rökelse. Och så vänder han på skålarna och så ser han till att det blir bönesvar av det hela. Därför ska du bedja. Alltså är det någonting som är viktigt för dig så är det att du ber. Inte som en religiös handling i första hand utan vill vara med och påverka. Dina barn, dina barnbarn, ditt samhälle. Vill du vara med och påverka i det som är missionens arbete. Då ska du se till att du knäpper dina händer och böjer dina knän och ber. Ge inte upp det min vän. Ge inte upp. Jag tror jag sagt någon gång att vi fick börja vår tjänst uppe i Pitebygden. Och väldigt intressant att läsa. Kyrkohistoria från Pitebygden i början på 50-talet. Det fanns inte mycket av andligt arbete. Det fanns några gamla bönhus. Men det fanns inget levande arbete. Det fanns i varje bönhus några gamla damer. Räknade på en hand. Som vägrade att ge upp. De vägrade. Så de samlades till det viktigaste bönemöte en församling kan ha. Och det är bönemöte. Det var inga förståndsmässiga argument som kunde få dem att sluta. Utan de gick till bönhuset och de hade bönemöte. De var kanske två på ett ställe, tre på ett annat och en på den tredje. Men de höll ut och de bad och de bad och de bad. Och en vecka, vet du, mitt i slottararbetet. I mitten på 50-talet så vände Gud på skålarna. Och så utgöt han bönesvar av alla dessa böner. Och på några få veckor så kommer cirka 700 människor till tro på Jesus. Hela dansband blir frälsta. Sluta aldrig med bönemöte, vet du. Trivselkvällar, det kan du lägga ner. Bingo kvällar och allt vad vi håller på med i kristet arbete. Men sluta aldrig med bönemöte. Det är det mest effektiva vi överhuvudtaget kan hålla på med. Så är det bönemöte. För jag tar ett exempel, bara flyta upp så här. För jag tycker det här är så roligt, vet du. Det är så underbart att få umgås med Gud och veta det här. Så vi har bönemöte varannan lördag kväll hemma i församlingen. Det kommer faktiskt bara mer och mer folk.
Och så har vi ber till Gud för olika saker och ting. Och en lördagkväll för några veckor sedan när jag böjde mina knän vid bänken där framme, så hör jag Herren säga till mig så här: det sitter en kvinna längst bak. Du ska kalla fram henne och så ska ni be till Gud för henne. Och jag tänkte, vad märkligt. Så jag tjuvtittar lite upp över ryggstödet. Och då ser jag på längst bak på sista bänken sitter det 3-4 män och en kvinna. Och den här kvinnan hade jag aldrig sett. Så jag sa: Herre, är det här från dig? Ja, sa Herren, du ska kalla fram den här kvinnan. Och jag gör ju då det eftersom Herren sa. Så sa jag: du kvinna som sitter på sista bänken där, vill du komma fram? Och hon tittar så där lite åt sidorna som att det var någon annan, vet. Och så reser sig en främmande kvinna som jag aldrig sett, i ungefär 25 års åldern. Och så går hon gången fram och så bryter hon plötsligt bara ihop och gråter. Jag tänkte, nu har jag säkerligen ställt till. Vad gör jag nu? Jag har aldrig sett kvinnan. Så jag ber om förlåtelse och sa: förlåt mig att jag kallar fram det. Jag har nog gjort något fel. Nej, det är så rätt, det är så rätt, sa hon. Ja, så sa jag, men så är vem är du? Och så berättar den här kvinnan, 25 års åldern. Jo, sa hon, jag bor här i Övik, sa hon, jag har flyttat hit. Och jag har det så tungt. Och jag har det så svårt. Och då sa jag till Herren: Herre, finns det någon plats där jag kan få möta dig ikväll? Och så tittar hon i predikoturerna. Och då var det ett enda möte i hela Öviks kommun. Det var bönemöte på Pingstkyrkan. Så hon sa, jag går dit där. Och så satt hon där med en bön i sitt hjärta: Gud, låt mig få någonting som kan vara ett hälsning ifrån dig. En sång, ett vittnesbörd eller någon som hälsar på mig eller någonting. Bara någonting. Står hon och säger inför hela församlingen där. Och vad gör man? Ja, jag kallar fram äldstekåren. Jag sa, nu är det bara att sätta igång, pojkar och flickor. Och så kommer de fram, vet du, och vi omfamnar den här tösarbiten. Och Gud möter henne. Hon är som ett barn i vår familj idag. Och på söndag så står hon inför församlingen. Och bara strålar och sjunger. Som det vore en ängel från himlen som bara stigit rätt ner. Och rektorn för skolan kontaktar mig och så säger han: du, som vi har en elev här. Hon har liksom bara krypet omkring och varit så orolig, ängslig och förtvivlad. Så här. Nu står hon inför hela klassen. Alltså hon är själva ryggraden i klassen. Vad är det som har hänt? Ja, så hon var med på ett bönemöte. Ja, men så hände det någonting där. Ja, så Gud mötte henne. Sluta aldrig med bönemöte. Det är liksom det som är. Alltså Herren säger, mitt hus ska vara ett bönens hus. Sluta aldrig med bönemöte. Ge aldrig upp om du är en eller två eller fem. Du kan lägga ner vad som helst, men lägg aldrig ner ett bönemöte. Därför att bönens rökelse stiger upp. Och när den dagen hinner, Herren säger, nu vänder jag på alltihopa. Du vet, då behövs varenda stol, då behövs varenda bänk, då behövs allt. Det är min fullständiga övertygelse, det är den anda jag är formad i som förkunnare. 700 kom till tro på en kort tid uppe i Pitebygden och så bas arbetet vidare. Det här är tabernaklet, det var det där rökoffersaltaret. Det som tillhörde det allra heligaste, men som Herren sa, för att det ska kunna läggas ny röke så måste ni ställa det i det heliga. Bönemöte, vet du, jag tror på det. Jag tror att gåvorna är i funktion. Och där vi får bara utgjuta nåd. Utgjuta nåd. Välsigna varandra, vet du. Så att Guds rike är kraft. Det är inte lärosatser, det är kraft och står som bryter syndens makt och som reser den slagna upp, som läker såren och som lägger en ny lovsång i vår mun, en lovsång till Gud. Det är så det fungerar i Guds rike. Så att tabernaklet hade ingen egen uppgift, men det talar om vad ska du syssla med som kristen? Vad är det som kännetecknar din församling? Jo, det är det här att vi är med och bara förmedlar nåd.
Vi är bara med och förmedlar nåd. Vi är med och välsignar. Vi är med och välsignar. Vi ska gå vidare. Jag läste ju här i det 26 kapitlet om dörren. Gud, han är ju så noga med saker och ting. Så han sa så här att det ska vara alltså den första dörren in och den andra dörren. Det var tre dörrar i det här tabernaklet. Har du tänkt på det? Först var det en vävnad så att du kom in på heligt område. Eller du kom in på förgården rättare sagt. Va? Och sen så var det en vävnad så att du kom in på det heliga området. Och sen var det en vävnad så att bara överste prästen kom in i det allra heligaste. Vi var nere på en resa i Israel förra julen. Det kan man göra när barn är utflugna och istället för att ge dem dåligt samvete. Jag frågade vår son, vad ska ni fira jul? Ja, sa de, turen är ju tyvärr att vi ska vara hos svärföräldrarna så vi kommer inte hem. Ja, det visste jag ju det. Frågade vi dottern, vad ska ni fira julen? Ja, sa de, nu är det ju faktiskt vår tur att åka till svärföräldrarna så vi kommer inte hem. Så det var bara frun och jag. Och vi åkte till Israel över julen. Fantastisk resa, tycker jag. Varje fall så kom vi ner i Eilat. Och så åkte vi ut i en öken som heter Timna öken. Och där ute i Timna öken, där har våra arabiska kristna vänner byggt ett tabernakel. Exakt efter de mått som vi har i vår bibel. Exakt. Och där fanns en kristen kvinna från England som stod för det här. Så när vi kom dit så började hon undervisa och guida oss. Och så säger hon så här att den där första dörren som ledde in till förgården, den hette vägen, kallades den för judarna. Vägen. Och sen nästa dörren som ledde in till det heliga, den kallades för sanningen. Och sen den draperiet så att säga, förlåten, så blev det inte allra heligaste, den hette livet. Och då kunde man inte vara tyst längre. Men så, vad har du fått dig ifrån? Ja, så det får man läsa på. Det finns alltså i hela vår judiska kulturskatt. Så det visste ju judarna att den första vägen, alltså första dörren in till förgården hette vägen. Nästa heter sanningen och längst in heter livet. Och då förstår man att folk reagerar när det kommer plötsligt en person och säger, jag är både vägen och så är sanningen och så är jag livet. Jag är. För det var ju en bild av Gud, allt det här. Inte sant? Vem han är? Jo, jag är den där vägen. Jag är sanningen och jag är livet. Jag är alltihopa. Och då säger Herren så här till Mose i det 26 kapitlet. Så här. Att det där tabernaklet, det ska du göra i tvinnat fint lingarn av mörkblått, purpurrött och karmisonrött garn. Alltså just de här fyra färgerna var viktiga för Gud. Och de gick igen i de här fyra draperierna. De gick igen sen i överste prästens klädnad. De fanns lite överallt. Varför då? Jo, därför de sa någonting väldigt viktigt om Gud. Alltså när folket såg det här så fick de lära sig någonting om Gud. Det var ju det viktiga. Det här hade ju liksom ingenting med estetik att göra eller någonting så här. Det här hade med Gud att göra. Det mörkblåa, det var ett uttryck för troheten. Det var trohetens färg. Så det visste juden alltså att när du kommer hem mot tältduken och ser att den är blå. Då sa det någonting väldigt viktigt om den Gud man närmade sig. Jag är troheten. Det vill säga, varje löfte som jag har gett till Israels barn, det står jag för att det ska gälla i tid och evighet. Det jag står för det. Jag är troheten. Jag är trofast. Jag är troheten. Ni kan lita på mig. Det som Levi Petrus sjunger om. Löftena kunna ej svika.
Nej, det står evigt kvar. Alltså du ska aldrig behöva tvivla på ett Guds löfte. Det fanns med i varenda liten detalj, i den här blå färgen. Jag är trohetens färg. Och det fanns i ytterdörren. Det fanns i på dörren in till och i vävnaden in till det heliga. Och det fanns framförallt i det som var in till det allra heligaste. Och så fanns det i överste prästens klädnad. Och så var det inte bara det att det skulle vara mörkblått, utan Herren säger det skulle dessutom så skulle vara purpurrött. Har du sett purpurröd färg? Jag ska inte fråga med handuppräckning, för då ljuger ni nästan. För den finns inte i våra dagar. Åker ner till Israel kan du se den. Men jag tror inte den finns idag. Den kommer ur den där lilla, lilla purpursnäckan. Där man kan få fram maximalt en droppe utav varje snäcka. Så den var ju otroligt dyrbar. Men på den tiden fanns den. Och vi kan fortfarande se spår utav den när vi åker ner till Israel. Till exempel i Caesarea vid kusten. Där har man nu frilagt områden. Så man kan få se hur Herodes den store hade byggt Caesarea vid havet. Och så hade han målat fantastiska målningar. Vi hade målarmästare med oss i fjol. Han var alldeles lyrisk. Hur kan en färg vara röd efter 2000 år? Och så kommer vi upp på Masada. Och så går vi ner i Herodes privata boning på andra etaget, vet ni om ni varit där nere. Och man kan se de mest fantastiska målningarna med den här purpurröda färgen. För den håller i princip hur länge som helst. Det var den purpurröda färgen. Och vad talar den om? Ja, för judafolket så var det ju bilden av den konungsliga färgen. Man satte på honom en purpurröd mantel på Jesus. Och man sa, häll dig, judarnas konung. Då valde man både rätt färg och allt annat. För det är konungafärgen. Det fanns mer ute i tabernaklet, ute i öknen. Och så fanns den rosenröda, eller karmisonröda färgen. Det var lite ljusare, lite enklare så att säga. Vad talade den om? Jo, det var blodets färg. Det var försoningens färg. Så juden, han visste det här att när jag går in i tabernaklet, ja, då ser jag först den blåa färgen. Gud är trofast. Har han lovat någonting, då håller han det. Har han gett ett löfte, då står han vid det. Och sen såg jag då den purpurröda färgen. Ja, han som kallar mig in här, det är Israels konung. Och så kommer själva hemligheten i det karmisonröda. Det är försoningens hemlighet. Därför innanför här så stod brännor för saltaret där lammet slaktades, och så bar man det in till nådastolen. Det vi stannade lite grann inför. Har du tänkt på ordet nådastol? Var har vi fått det därifrån? Nådastol, vad är det för en stol? Det heter nådastol på svenska. Nådastol. Men varför heter det stol? Förlåt? Du ska stole på den. Exakt, du ska stole på den. Vad innebär det? Alltså det där är ett litet importord vi har i Sverige. Ifrån norskan. Inte sant? Man ska stole på nåden. Alltså man ska lita på den. Man ska få trösta på den. Inte sant? Så att nådastolen, det var ju ingen stol som överste prästen satte sig på. Utan nådastolen, det var ju någonting som Israel kunde lita på. Att när lammet hade burits in där och försoningen var vunnen, då kunde man lita. Man kunde vila vid nåden. Ja, kära Gud, vad bra det är. Ja. Men det, så ville Gud, han ville att du skulle hitta vilan, min vän. Att du skulle koppla av egna religiösa aktiviteter och känna det här att det inte är din tro som är hemligheten. Det är inte ditt helgelseliv. Du kan stole på nåden, min vän. Du kan vila vid den. Du kan bara vara i stillhet och veta att han som har kallat dig, han är trofast. Han är konungarnas konung. Han är försoningens hemlighet. Och så var det en färg till, nämligen den vita. Så här stod det.
Du ska göra den utav tvinnat fint lingarn. Det fina vita lingarnet, det var den symboliska bilden. För vad då? Ja, ni vet det alla, så därför säger jag det. Det var den bibliska bilden för rättfärdigheten. Rättfärdigheten. Och de här färgerna fanns nu inte bara i tabernaklet, utan den fanns också representerat i överste prästens klädnad. Och därmed så fanns den också i Jesus som person. Intressant. För han är i sin person, så är han både trofastheten representerad med sitt liv. Han är försoningen. Och han är konungarnas konung. Och han är rättfärdigheten. Så när du tar emot Jesus i ditt liv, förstår du, då har du allting här på insidan och kan säga: Jesus är min rättfärdighet. Han är inte bara den som gör rättfärdig, han är din rättfärdighet. Och därför är den stora skillnaden mellan syndernas förlåtelse och rättfärdighet, det är just det här. Alltså när Gud förlåter dig dina synder, det är en handling som Gud han gör. Han förlåter. Inte sant? Men när det gäller rättfärdigheten, så är det Jesus som person som är din rättfärdighet. Och därför säger Paulus i Romarbrevet 5: då vi nu har blivit rättfärdiggjorda av nåd, då har vi frid med Gud. Det är ingen handling Gud gör, utan det är Jesus som person som kommer till och säger: du, jag är trofastheten, jag är konungen i ditt liv, jag är försoningen i ditt liv och jag är din rättfärdighet. Vad behöver du mer, min vän? Vad behöver du mer? Ja, en sak kanske, det knäppa dina händer och be upp. Uppenbarelsens ande att öppna dina ögon, så vi börjar ana vad det handlar om. Därför Gud har gett dig uppenbarelsens ande, så inte ditt förstånd ska liksom hindra dig att upptäcka vad stort det är. Att vi som inte är någonting, så stiger Gud i himmelen ner. Och så visar han i ett enkelt litet tabernakel ute i öknen hur det hela är tänkt att fungera. Men det är inte det som är det viktiga, utan det är att du i ditt liv får lov att erfara: det här är en del av mig. Jag har fått möta en som är trofast. Jag har fått möta en som har besegrat Satan och helvete och allt vad det är. Han har stigit fram som konungarnas konung. Jag har fått träffa en som har förlåtit mig alla mina synder, vad det än är. Det är utplånat för tid och evighet. Och jag har träffat en som inte bara har rättfärdiggjort mig, utan en om vilket Paulus säger, 1 Korintierbrevets 1 kapitel, vers 30. Han är min rättfärdighet. Han är det. Vad mer behöver jag? Nej, ingenting, utan vi tackar Herren för det. Det här var det som Israels barn började med. Och det var det här som kännetecknade dem när de gick vidare ner i öknen. Jag ska strax sluta här. Bara med en liten koppling till det som vi har i Sverige idag. Man säger så här idag att Sverige håller på något sätt på att gå under. Det händer någonting med svenska folket. Ibland frågar folk mig så här: hur vågar du åka till Israel? Det är ju så mycket elände nere i Israel. Och jag kan nästan bara svara och säga: jag fattar inte att jag vågar bo kvar i Sverige. För det går ju nästan inte en dag i veckan utan någon har skjutit ihjäl någon annan någonstans i Sverige. Är det inte Göteborg, så är det Malmö. Är det inte Malmö, så är det Stockholm. Är inte i Stockholm, så är det uppe i Norrland. Alltså folk sticker ner varandra. Man dödar varandra. Det är ju nästan varenda dag. Är inte sant? Har jag fel? Hörde du någon gång om ett attentat i Israel? I så fall när? Det är ganska långt tillbaka.
Så det håller på att hända någonting i Sverige och med svenska folket. Och man kan ju fundera på vad är det som håller på att hända. Ja, när jag följer med i debatten då säger man så här. Vi har en målsättning i Sverige, säger man. Och det är att Sverige, det ska vara neutralt. Nästan på alla plan. Det låter väldigt humant. Alltså vi ska vara neutrala på alla plan. Vi ska vara neutrala på det religiösa planet. Och vi ska vara neutrala på det folkmässiga planet. Alltså vi ska inte ha några åsikter nästan om någonting. Och så ska vi framförallt inte påverka barnen. Och det här har ju gått långt in i kristna led, djupa kristna led också. Alltså jag möter ju föräldrar som säger så här, jag vill inte påverka mina barn, de ska själva ha ställning. Och jag är nästan som man vill ge dem en liten lusing. Alltså vad är det för någonting? Alltså föräldrars uppgift är ju faktiskt att ta hand om barnen och fostra barnen. Ge dem AD-vitamin och ge dem mat när de är små. Det är väl inte fråga om att fråga en lilla baby som vill du ha mat eller inte mat. Alltså äter den inte så åker man till barnavårdscentralen. Och åker man inte dit själv så blir man inkallad. Och så mäter de längden och bredden och allt sånt här vet, och väger dem och så här. Därför att barnen är ju viktiga än någonting annat. Men i dagens samhälle då säger man så här, vi ska inte påverka barnen, det vill säga på ett område ska vi inte påverka barnen. Och det är allt som har med Gud att göra. Där ska vi inte påverka barn. Vad är det för samhälle? Tror vi att vårt samhälle är neutralt? Alltså hur ljusblåa får vi vara? Men det är den stora propagandan idag. Och den har gått djupt in i kristna led också. Vi ska inte påverka barnen. De får ta ställning själv. Det är så otroligt ansvarslöst. Utan vi är kallade. Vi har ansvar för nästa generation. Och om vi brister i det här, förstår du, så är ju inte samhället i sig neutralt. Det finns ju krafter i vårt samhälle som på allt sätt vill ödelägga och förstöra, våldföra sig på det. Medan vi kristna sitter där och säger, ja vi, Gud älskar ju alla, vi ska vara kärleksfulla mot alla och alla får ta sitt eget ansvar och fatta sina egna beslut. Vi är inte kallade till det. Vi är kallade att föra fram evangeliet om Jesus Kristus. Till de små barn, vi är kallade att välsigna dem, vi är kallade att vägleda dem. Annars hamnar vi i ett samhälle där vi återigen får uppleva historien utav att en hel kultur bara bryts sönder. Av andra styrkor som inte är neutrala. Vår kallelse, det är synliggjort i tabernaklet i öknen. Ge nåd till dina barn. Och undervisa dem om Gud, om Jesus, om frälsningens nödvändighet. Lär dem att knäppa sina händer och ha det där lilla bönelivet tillsammans med Herren själv. Och välsigna där du går fram, min vän. Välsigna dem som är emot dig, välsigna dem som förbannar dig. Därför vi är kallade, vi har fått för intet, så låt oss få ge för intet. Och bara vara generösa så som Gud är generös emot dig. Det är min uppgift, det är min kallelse som kristen. Det är min kallelse som föreståndare i församlingen. Att ha en församling som bara ger ut och ger ut. Utan att tänka på konsekvenserna. Därför bakom står Gud och ser till att hans vilja sker i det hela. Vi ska gå vidare med det här ikväll och i hela veckan. Kanske vi hinner ända fram till Malaki innan det är lördag. Ska vi be tillsammans. Herre, jag bara ber att du öppnar våra ögon för vem du är. Att vi får se storheten i dig. Bara ana den enorma kraft, Herre, som du är. Och när du ger nåd utöver nåd, Herre, jag bara ber dig, låt oss få vara med, Herre, och benåda där vi går fram, Herre. Och inte bara
i ord, Herre, utan lyfta människor upp, Herre. Klippa av förtöjningar, sätta människor fri i Jesu namn. Lyfta av bördorna, Herre, och läka så som finns på insidan. Och var med och välsigna dem, Herre. Tack för den gudomliga kallelse du har gett oss, Herre. Inte komma med moral, inte predika etik, inte beteendemönster, men nåd och välsignelse. Och så ber jag, Herre, att vi allihopa har det där dolda livet med dig. Där rökelse, offer, saltat där hemma. Den heliga andes inneboende kraft och ljus. Och det här brödet och vinet vi får dela med varandra. Gud, låt det få vara en verklighet i våra liv. I Jesu namn. Amen.